Hallå där, det är Hampus igen och välkomna till Rollercoaster. En till del på min fantastiska resa genom nöjesparket. Jäklar vad notiser är. Bob Waterman. I wanna go home. Oh shit. Häska, oj. Shit. Vänta, vad står det här nu? Det här är viktigt. Kaleste chimpans kan inte nås ljudhus. Va? Nej. Nej. Min schimpans kan inte nå sitt djurhus. Okej, vi måste hitta han. Var är han? Vem är Kaleste? Är det Kaleste? Det är Clemens. Vem är Kaleste då? Var är han? What? Where are you, monkey? Mitt barn. Ja, men herregud. Jag tror jag skiter på mig. Kan man göra så här kanske? What? Nej. Nej. Är han här i? Va? Du måste skämta. Hur kan han vara i där? Det är min fråga. Oj. Det kanske är att det är aphuset. Jag vet inte. Var är han någonstans? Kan man flytta på den här kanske? Vi testar att ta bort det här då. Han var där under. Shit alltså. Okej, vi flyttar det hit då. Det känns som att de inte kan gå över den här kullen här. Men jag vet inte. Ja, det är svårt att driva en park, särskilt med apor och hundar. Nu har jag inte hundar i och för sig, men... Var det aphuset? Här. Där. Nice. Gött. Så. Gött. Då ska vi se. Nu tror jag jag fick en till parkvårdare på köpet. Ja, det gjorde jag. Ja, det är inget. Ny attraction! Nej. Ny attraction är utökad bana. Vad kul. Vad kul! Ja, shit. VPN lämnade parken. Jag undrar vad det är han ska... Han ska åka Bölabana. Han ska med en spänningsgrupp minst 5. Han ska skrättolerans låg. Oh my god. Jag tror jag får anställa en till städare. Oj, jäklar. Shit! Shit, vad skitigt. Oj. Okej, vi anställer en till parkvårdare. Det är min åsikt. Okej. Gör ditt jobb, sopa. Titta, det blir genast mycket bättre. Okej, kanske inte så mycket bättre då, men... Jag tror jag anställer en till, det är lika bra. Så, nu har vi massa parkvårdare. Nice. Gött, okej. Jag stömer så mycket på den här vulkan... Vad är det? Vulkan... karusellen. Men det är så här, det ryker liksom om den och då tänker man att det är typ en attraktion som är typ i nödstopp. Nu förstördes lasso. Mitt lasso gick sönder. Så. Jag hoppas du är glad. Så. Okej. Okay. Vad finns det mer då? Okej. Okay. Jag skulle nog kunna bygga... Just det! Minimalspänningen, en vattenbana. Jag måste bygga en vattenbana med spänning. Spänningen är vattenbana. Vattenbana! Tror att man kan se det här. Ja, här. Fyra ska man. Den har fyra, men den är inte råd med. Vad dumt. Den då. Den har också fyra, men den har jag inte heller råd med. Men den var mindre i alla fall. Den var ju billig. Köpa den. Gör. Köpa den. Vi köper den. Ja. Yeah. Lasso är fortfarande en funktion. Shit, kan du inte bara gå till den? Jag ska bara göra den här. Den får vara typ lite över parken typ. Lite så här. Det blir ju dyrare så länge upp man har den, men det blir coolare med. Nu blir det som en så här svävande grej. Men det blir bra. Jag tycker det passar och så. Ja, nu lagar jag den. Det var gött. Slipper jag oroa mig för den. Oroa mig. Nu snackar jag ett helt nytt språk. Oroa. Orola. Inte automatisk avkänning tycker jag inte är så bra. Okej, jag hoppar högt i sanna. Jag ska bara kolla för det laggar så jäkla mycket på natten. Jag fattar inte hur jag kan så här stänga av det på något... Oj, shit. Ah. Igen? Va? Herregud. Varför går lasso sönder hela tiden? Får inspekteras oftare kanske. Var 20 istället. Det var bättre. Om en månad kommer VIP-en!
Lasset har lagats och skräpet är borta, nästan tror jag. Jag vet inte. Vi sätter gångar till den här kanske. Och inte såna gångar. Fel gångar. Fel gångar. Här är rätt gångar. Vi sätter dem så här nu så vi ser. Nu gör vi som en smart trappa. Så här någonting. Oj, oj, oj. Det här gick ju inte bra. Det blir som en liten här övergång typ. Ha! Övergång! Vad roligt. Så. Så. Sen så. Nej, så. Sen så länge. Oj, shit. Ja, man kan göra palla på en sån. Lol. Så himla coolt. Man kan göra en sån liten typ svängnedgång typ. Det visste inte jag. Nice. Om en vecka kommer VP på besök igen. Oj, oj, oj. Tiden går fort. Nu öppnar vi. Nu öppnar vi. Så man kan... Nej. Skit i den, får vara som den är. Tycker den var fin som den var. Den ska dock vara helt orange. Det är min personliga färg. Känner jag. Så. Åh, VP har anlänt. Är det bara Waterman? Det borde vara Waterman tycker jag. Se. Bara Waterman. Bara Waterman. Waterman. Bort med! Okej, okay, här är han. Shit, han är ju så cool. Alltså, är det rent nu eller? För det känns fortfarande som att det är as... Åh! Titta, det var inte alls lika alltså, skräpigt längre. Shit, vad gött. Då kanske han bara kan typ komma upp här och åka sin lilla bergochdalbana. Som man ville. Som man ville. Oj. Shit. Han tycker fortfarande det är läskigt och skräpigt då. Äckligt i min park. Det är inte skräpigt här, det är ju asfint. Oj. Ja, oj, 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 oj. Oj då. Oj! Okej, men... Bub. Where are you? Here you are. Var det en anka jag hörde? Det är anka det här. Så himla coolt. Paus. Ha, ha, ha. Oh, ha. Oh. Oh my god. So funny. So freaking funny. Jag borde nästan vara städad här nere med, men... Jag vill gå hem, det får du inte. Va? Nej! Palla! Det får nog inte vara så här skräpigt då. Jag sätter någon städad här nere med, tror jag. Tror jag. Det är säkert skitdyrt att så här, anställa så mycket städad jag har, men... Ändå. Va? Är den fortfarande... Va? Herregud. Det blir liksom... Alla attraktioner så här blir kvar. När de går sönder, då är det ingen som lagar dem. Så. Nu anställer jag en till mekaniker med, så nu borde det väl kanske lagas förmodligen. Så, nu den lagats. Och ska väl den lagas med, antar jag. Kanske. Eller, va? Vilken? Den här? Kom igen då. In med dig! Varför kommer ingen mekaniker för? Varför kan han inte bara... Va? Laga! Så, nice. Nu lagar han. Nu lagar han, kolla. Jag undrar dock om man lagar en sån här, men ja. Helt i trä. Ett stängsel har gått sönder! Dina djur kan rimma. Oj, shit. Jag måste kolla vart. Shit på natten med. Gud, vad störande. Oj, det var inget ljus här. Hjälp. Var har det gått sönder någonstans? Här. Oj, shit. Kolla, jäklar! Oj, det har spruckit typ överallt. jag måste hitta resten. Var är den andra apan någonstans? Är han där eller? Ja, ah, där är han. Men det är väl bara att typ... Shit, vad jobbigt. Hur gör man det här då? Måste jag bara... Kan jag bara göra så här då? Kan inte göra det så här när jag spelar. Måste pausa. Eller måste jag pausa? Kan jag inte göra den här pausen? Måste jag spela vad jag ska säga? Här nu vet du. Lite. Åh nej. Fack. Come on. Come in. Kan jag inte bara ta bort det här? Vad händer? Kom igen nu snälla. Jag vill bara laga min lille. Inhängd. Inhängd. Så man kan göra så här faktiskt, och sen typ delete. Ah, nice, så kan jag. Gött, då är det bara att göra så här på alla. Alla som är trasiga.
Jäklar vad mycket det är som är trasigt. Shit alltså. De är inte att leka med dessa apor jag har. Okej, vi sätter den här. Och så sätter vi en här tänkte jag. Och där. Och där. Shit vad gött. Sen den där. Sen där. Det var inte lite trasigt där. Okej, jag oj shit, nej de har åkt bort de här borta. What? What have you gone away, mister? Mister? Så, så ja. Det borde vara bra. Så, och delete. Nu måste jag bara fylla ut den där. De där måste jag fylla ut. Okej, där, och där, och där. Nice! Det var inte så svårt att laga det här stängslet. Man säger så. Titta vad fint. Titta vad fint. Nu är jag riktigt glad. Nu är jag riktigt glad. Så, nu kan det spiras upp igen om du vill. Okej, okay, nice, gött. Då så. Vad kommer nu då? Häftiga barnen. Häftiga barnen, ny nyhetsaktion, ja. Är det många som åker här eller? Ja, det är rätt många som tycker om den här. Gött. Nu har Lasso gått sönder igen. Lasso går sönder hela tiden. 10 minuter. Du kan den inte gå sönder mer. I så fall så dör jag. Va? Är det en av dina inhägnader fortfarande inte repareras? Va? Alla är lagade. Det är bara att kontrollera. Kolla. Kolla. Oj, nej. Jag missade den. Jag missade två. Shit. Ah, fäck. Ah, kom igen. Why do I have to do this? My own? Jag kanske inte kan... Ah, vad jobbigt. Vi... Det är så här. Jag tror dock inte att han kan rimma där dock, men... Alltså... Jag får nog ta bort det ljuset igen faktiskt. Se här. Så. Nu så. Nu så är det lite lättare för mig. Det blir mycket lättare för mig. Så. Det är mycket jobb att hålla en djurpark, det ska ni veta. Okej, nu är det bara för lite där. Oj shit, nu är den inhägnad där. Det var ju inte så bra att ställa en inhägnad på om du frågar mig. Så bort. Så, gött. Jag kunde bara använda den här när jag tar bort det där. Inte dra sig inhägnaden, men ja. Okej, aphus. En. Så sätter vi den typ i mitten den här gången så apen liksom. Eller så jag kan laga det som är runt omkring nästa gång. Så, gött. Nu har jag nog 3 parkvårdar här inne. Jag får ta bort en. Inte ta bort, men alltså... Sparka en. Den är ledsen, då kan vi ta bort den. Vad säger den för? Hur sparkar man? Här. Saget. Okej. Okay. Ny uppfinning. Egyptisk väg, hörne! Det låter fint. Det låter jättebra. Det låter helt fantastiskt. När kommer det VP på besök igen? Jag känner mig färdig. En av dina inne. Va? Är det fortfarande något som inte lagat? Va? Vad är det nu då? Hur är den här? Varför lagar som inte... Snälla. Så. Nej. Så. Nu går vi in kontrollrunda här för att bara kontrollera. Inget här, inget där. Där, nu har den gått sönder med. Bytte inte jag den. Lagat. Nu är det färdigt. Nice. Okej. Okay. Om en månad, det blir nice. Det blir helt lagom. Ja, gött, jag har ju fått den här nu. Då är det bara den här kvar tills jag låser upp. Magnet! Ja. Meteoriten har gjort ett nödstopp. Allting börjar nödstopp. Ja.
Vilken är meteoriten? Är det här meteoriten? Det måste vara meteoriten. Vi säger att det är meteoriten. Meteorit. Meteorit. Masonit. Okej, okay. Just det, vi skulle ha lampor här, ja, just det. Lampor, där. Guldlampa, det kanske är lite övergivet. Här. Så. Parklampor, de är bra. De är bra för man... Den lyser upp det man vill. Om en vecka. Det här är intens. Jag har fått Pismes frisvärd. Jag stör mig för en vecka. Det är inte 7 dagar enligt den här av någon anledning. Jag stör mig så mycket på det. Tror jag inte i alla fall. Om inte tiden typ har fuckat upp helt. Vänta nu lite. Kolla här tiden här. Nu är klockan 10:54. Den 8 augusti. Då går vi gå fram lite. Kolla på klockan. 9 augusti, 11. 10 augusti. Det här är askonstigt. Det är liksom... Minuterna liksom... Nej, jag fattar inte. Det är som att en timme är en dag typ. Det är asfult. Jag fattar inte varför det är så. Var är VP någonstans? Men du säger alltid att det är skräpare. Skräpigare. Skräpare! Du säger alltid att det är skräpigare än på ett mässgolv. Men det är så konstigt för mässgolv är vackra. Det är inte du när du rider på din highleg-sak. Det måste du förstå. You have to understand that. Okej. Okay. Här kommer han. Och han badar. Naturligtvis badar han på sin halvgeleksak. Han ska ju åka beralbana. Får han aldrig beralbana. Jag tycker hälsa i choklad. Den är väldigt populär. Eller den är god i alla fall. Jag gillar choklad i alla fall. Så. Här kommer nog hem tror jag. Kolla vad fin. Kolla vad fin. Tog visst den på fritt läge. Så, vad fint. Jag tycker ändå att Bob Waterman kan typ testa en bärdagbana i alla fall. Det här var gött. Vilken tjusig himmel. Vem säger så? Himlen är oskyldigt blå. Rosor, röda, blommor, det. Få. Ja. Ja. Kan inte gå upp, snälla? Jag vill att han ska testa min bärdagbana. Min bärdagbana. Nu går han upp. Nej. Snälla. Bara gå upp ur bassängen. Det är inte så himla svårt. Alltså. Vilka safari-leksaker. Det kan man gå ut och ha så här till schimpanserna typ. Vi kan öppna ett stånd här. Oh shit, fel håll. Här. Here it is. Let's put the safari hat. There we have safari hat. Open. Kan vi sätta safari-leksaken här? Typ mjukisbjörn och sånt där va? Ja. Typ öron. Det blir nog bra. Bob Waterman. Var är han? Där är han. Okej, jag tror han är på väg ut nu. Håll tummarna. Snälla. Var på väg ut. Ja, det är han. Okej. Vi får hoppas att han går till rätt håll med. Var är han nu? Oh shit, det laggar. Nej, han hoppade i igen. Va? Han gick in i omklädningsrummet. Åh, vad jobbigt. Shit alltså. Jag dör. Kom igen. Du måste testa min viralbana. Den är fin. Nu, här kommer jag. Han menar att han kommer. Ja, jag tror att han skulle åka den först, men det skulle han inte. Så, och så går vi ut. Och så går vi ut. Nej. Ja, men jag skämtar du eller? Kolla. Okej, du får två val. Antingen så åker du min så här jättefina snurrgrej. Eller så åker du viralbanan. Helst bära av banan, för det är det som gör så att jag kommer vidare. Jag har liksom en bära av banan, man vill aldrig åka den. Det ser lite kul ut att han är enda i polen som har så här upplåsbar leksak. Och han ska vara så här proffsimmare med. Stämmer lite. Mekanik 1 funderar på att säga upp sig, det gör inget. Man borde inte säga så, men ja, det är ju så. Vilken perfekt rak kör den här står. Så, åh, han har gått ut. Nej.
Säg inte att han lämnar parken igen. Du, jag bryr mig inte. Du ska åka min bergdalbana. Nu lyfter jag dig till den för att hjälpa dig lite. Vi sätter dig på kön här. Titta! Nu har ni ingen val. Kolla. Men, jag stör mig så mycket på han. Ja. Vi får avsluta delen här. Men, jag vill tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Lämna en kommentar. Syns vi nästa del. Då hoppas jag att vi kan få honom att åka bergdalbanan. För det är han värd. Och den här går sönder. Shit, det tror jag. Eller, va? Nej. Eller? Ja. Skitsamma, det var det gick. Men, och nu slutade han. Jättebra. Och nu kommer han sluta med. Skit. Ja, men jag får tacka för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon, skriva en kommentar så syns vi i nästa del. Så, hej då!